När MG-ZS kom till Sverige så gjorde det ju succé för att den kostade bara 1995 kronor att privatlisa per månad. Men det fanns lite problem med den här bilen. Folk var inte helt nöjda med allting. Och nu så har den kommit en ny version för ett tag sedan med starkare motor, större batteri, längre räckvidd, ett väldigt behövligt uppdaterat infotainmentsystem och en liten facelift. Men samtidigt har priset gått upp med 60 000 kronor eller 850 kronor i privatleasing. Och är det värt de här pengarna och hur bra är bilen? Och liksom, är det här den bästa elbilen man kan privatlisa? Och ska man verkligen privatlisa den här bilen? Det ska jag svara på. Designen har ju uppdaterats och nu finns det ingen vanlig grill längre utan den här heltäckta saken som signalerar elbil. Man behöver inte lika mycket luftintag som i en bensinbil. Sen tidigare satt ju laddluckan här, men nu den har åkt upp lite grann. Det var lite krångligt. Jag tror att den kommer gå sönder faktiskt. Nu sitter den mycket bättre till här. Fortfarande i fronten, vilket kan ställa till lite grann. Det viktiga är ju att den har gått upp från 72 kW till 90 kW snabbladdning max. Det är inte bara att den här siffran har blivit bättre utan själva kurvan har blivit mycket, mycket bättre. Så den håller sin laddeffekt mycket längre. Och den laddar faktiskt lika snabbt snabbladdning som Volvo XC40 som har 150 kW snabbladdning. Så att det är inte bara vilken man kan toppa på utan det är hur ser kurvan ut. Och en sak till som är viktigt är att laddningen hemma är nu på 11 kW så att den är bra på att ladda hemma också. En sak som folk inte tänker på med elbilar det är att de har ju sitt stora batteri som man pratar om men de har också ett 12 volts batteri. Och på de flesta elbilarna så laddas inte 12 volts batteriet upp när du laddar det stora batteriet. Så att du kan alltså få slut på ström med lilla batteriet och då kommer du inte kunna starta. Och då brukar man normalt sett ta startkablar från grannen. Men det rekommenderas inte på elbilar utan man ska ha en sån här booster speciellt booster som du använder för att starta, ge ström till det lilla batteriet. Och när det här lilla batteriet, var kommer då strömmen från? Jo, det kommer när du kör så laddas batteriet upp av motorn och så vidare. Men kör du många korta sträckor, mycket förbrukare, då kommer det här batteriet, 12 volts batteriet förmodligen att gå ner och bli tomt och du blir stående. Så att kan inte köra bara korta sträckor hela tiden. Men jag tycker att det är ett problem. Det borde naturligtvis vara så på alla elbilar att har du mycket batteri i det stora batteriet så skulle du hjälpa till det lilla eller åtminstone skulle alltid det lilla batteriet också laddas när du laddar den hemma. Tidigare så var räckvidden 26 mil men nu enligt VLTP är den 44 mil. Det betyder ju att man kan faktiskt åka på långresa med den här bilen rätt okej. Den är rymlig som alltså man kan åka 4 personer utan problem. Komforten är bra, fjädringen är trevlig och laddningen är bra. När vi har kört i teststräckan med den här så kom vi drygt 30 mil så att det funkar helt okej. Men det finns ett problem som många säger, nej jag kan inte ha den här bilen på grund av det och det ska vi titta på och det finns inuti bilen. Här har vi alltså lite av den här bilens akilleshäl för vissa och det är placeringen av ratten, körställningen. Ratten går att justera höjdled men inte mot mig och den sitter lite i knät så man sitter lite så här lågt. Jag måste resa upp ryggstödet ganska mycket för att kunna komma närmare. Så att på långfärd för vissa så blir det här väldigt konstigt. Och kör man i stan spelar ingen roll alls och det är inte en vanlig sak. Men sätt dig i bilen och provkör och se om det passar dig. För övrigt så har ju infotainment blivit mycket, mycket bättre. Det var extremt långsamt tidigare och hade ganska dålig funktionalitet överlag. Det är fortfarande inget snabbt system och det fortfarande kan inte du få hjälp med att lägga upp en rots på hur du ska ladda som en Tesla till exempel. Så att den är inte state of the art på något sätt men det gör sitt jobb. Och vad gäller designen interiört tycker jag att den är bra. Men när man tar på saker och ting så känner man att det här är ju ganska tunt och billigt. Det är ju bättre för ögat än för, om man säger, känslan. Men priset, jag tycker att den är faktiskt bättre än vad billig den är. Instrumenteringen är ju egentligen inget fel på, men grafiken är väldigt, väldigt liten. Om man ska titta här till exempel på regenereringen, vilket läge man har, så är det knappt man ser 1, 2, 3 de här färgerna. 85% batterikapacitet vi har här, vilket körläge har väldigt, väldigt pyttigt och smått. Och jag tycker till exempel också att hastighetsmätaren kunde vara större. Det kostar ju inget extra att göra lite större, eller hur? En sak som inte alla vet om det är att när du laddar din elbil hemma över natten, då ska man inte gå mer än 80% av full laddkapacitet för att vara ställd med batterierna. För går man till 100 så nöts batterierna lite mera.
sista laddbiten där. Så att man har ju inte alltid den här kapaciteten, maxkapaciteten i batterierna vardags. Men när det ska åka långt, då ska man naturligtvis gå upp till 100%. Och bara som ett litet exempel på hur mycket bättre laddningen har blivit på den här. På en halvtimme fick den förra 25 kWh, den här får 41 kWh laddat på en halvtimme. Och på 40 minuter så går den här bilen 10 mil längre. Så pass mycket bättre är laddningen numera. Energiförbrukningen har blivit lite högre med den här motorn som har fått en 16 hästar till tror jag det var. Så att, men alltså, laddningen är mycket, mycket bättre. De som tog den här första privatleasingen för 1990, de gjorde ett jättebra klipp. Men 2850 är fortfarande billigt för man får för den här helt nya bilen. Och att lägga till för från 1000 mil till 1500 mil, det är väldigt, väldigt billigt. Så att om du vet att du kör, lägg på de här pengarna. Och faktiskt en sak till. Om du kör över 2000 mil per år så blir totalkostnaden faktiskt ännu billigare att äga den här bilen än att privatleasa. Så att det går att börja räkna på det där. Någonstans runt 2000 mil skulle jag säga att då går brytpunkten på om du ska privatleasa eller köpa. Det är en väldigt trevlig, lättkörd bil, men det är ingen sportbil. Tryck på lite grann med gaspedalen så spinner framhjulen. Den är enbart framhjulsdriven, men den är trygg, bra, fin komfort. Baksätet är faktiskt bekvämare än framsätet. På plussidan finns också 7 års fabriksgaranti. Den fick 5 stjärnor i Euro NCAP. Alltså det är en trevlig bil och de första ägarrapporterna vi fått in säger att den håller bra också. Vi kommer följa upp det här med riktiga begagnade tester längre fram. Och vi har testat den här mot Kia e-Niro, storsäljaren i klassen, i tidningen. Så att du är intresserad av de här 2 bilarna i detalj, så läs tidningen. Avslutningsvis så tycker jag att MG-ZS har blivit mycket bättre och den är värd sina 2850 kronor i privatleasing per månad och lägger den till 1500 mil om du har de behoven. Men det som är ännu mer intressant, det är ju att många säger jag har inte råd att köpa en elbil, de är jättedyra. Men om du skulle ta och räkna på vad din bil kostar i service, försäkring, bränsle, reparationer, värdeminskning, alltihopa och så jämför du det med 2850 för den här helt ny, så tror jag att de flesta skulle säga att det här är bättre, du kommer inte undan. Ta en några år gammal Golf, den kommer vara dyrare att äga. Så att det är billigare att köra elbil idag. Men sen MG-ZS, det är inte världens skojigaste bil. Det finns ju mycket trevligare bilar om man kan gå upp någon tusenlapp. Då får du en elbil som kanske ger också det här havgäret, körglädjen, liksom, det här lite extra. Men så är det med allting här i livet. Man får vad man betalar för. Fantastiskt kul att köra här.